Mitt namn är Olivia och det här är Johan. Vi kommer från BatteryLoop och vi jobbar med en cirkulär lösning av återanvända fordonsbatterier och arbetar därmed mot netto noll utsläpp av växthusgaser. Klimatpåverkan driver just nu en accelererande elektrifiering, vilket innebär en mängd nya utmaningar för samhället. När du laddar din elbil vill du säkerställa den effekt du behöver och hur lång tid det tar att ladda klart, vilket inte alltid är möjligt i nuläget. För att göra detta behöver elnätet byggas ut, vilket ofta är en dyr och tidskrävande process. Alternativt andra lösningar. Elektrifieringen kommer också generera stora volymer av fordonsbatterier som behöver hanteras på ett miljöriktigt och ett hållbart sätt. En ökad andel förnybar elproduktion från väderberoende energikällor såsom sol eller vind ökar också behovet av lagring och stabilitet i elnätet. De aktörer som driver på elektrifieringen ser ett ökat effekt- och energibehov och är bland annat hamnar, logistikcenter och fastighetsägare. Vi arbetar tillsammans med dem för att komma med insikt gällande deras nuvarande effekt- och energibehov och eventuella lösningsförslag för att bland annat kunna sätta in laddningsstolpar. Genom kunnande och mjukvara skapar vi kontroll över energi- och effektbehovet i verksamheten kostnadseffektivt. Genom ett smart och effektivt energilager byggt på återanvända fordonsbatterier erbjuder vi på BatteryLoop en cirkulär lösning för dagens och framtidens utmaningar inom hållbarhet, resurseffektivitet och elektrifiering. Med det här energilagret så kan 80 tjänstefordon ta sig fram och tillbaka till jobbet med koldioxidfri, lokalproducerad el. Våra energilager skapar inte bara lokal nytta för våra kunder, utan genom att tillhandahålla energi vid rätt tillfällen, även stötta elnätet och alla som är en del av det. Vi är ett snabbt växande företag med rötterna i Stena sfären. Vi erbjuder produkter som det här batterilagret och utvecklar tjänster och mjukvara till företag som precis som oss vill ligga i framkant av elektrifieringen. Tack för oss! Tack så mycket!